Marie, Ja. din debut i tv, din solodebut är väl förknippad med Iglesias? Är den inte det? Ja, nästan. Det var ett program som heter Glädjehuset, ja. Tror jag. Det stämmer faktiskt, ja. Wow. Jag har pris på de här. Ja. Men det är så länge sedan så det har jag glömt. Jo, men där. Du berättade för mig hur du kom dit och de sa att vi har knappt tid med dig för vi har Iglesias här. Ja, man kände sig rätt så liten jämt med honom. Han är ju en sån ohyggligt stor megastjärna. Men nu så kommer du hit tillsammans med Per. Du är landets ledande rockstjärna idag, kvinnliga. Var du som sa det? Och ja, men nej, det finns ju bekräftat. Jag har fått Rockbjörn flera gånger. Och Roxette är landets, kan man väl säga, ledande grupp. Ja, det är den enda duon som finns i sitt slag. Mm. Skål för det. Ja, skål för det. Skål. Och när ni är då Marie Fredriksson och Per Gessle så är ni väldigt svenska. Du, Marie, med din lite sårade röst om dina ballader om längtan och havet. Och du med, ja just det, du med dina lite humoristiska, ironiska ballader. Som finns lite vemod också. Men Roxette, då är ni väldigt osvenska tycker jag. Starka och segervissa. Jaså. Är ni inte det? Ja, idén med Roxette från första början var ju att försöka komma ut utanför Sverige. Det är ju en dröm som Maria har burit på ända sedan man började med musik. Mm. Precis som när man spelar fotboll så vill man bli fotbollsproffs. Mm. Men... Så man hoppas ju det. Vi försöker ju utveckla ett sound som känns internationellt. Ja, för jag vet att när ni började med Roxette så tänkte ni att ni skulle bli världsberömda i hela världen. Men ingen i Sverige skulle veta vem ni var, eller? Ja, det kändes... Eftersom jag precis hade gjort Sjunde vågen då, och så ville vi göra detta som någonting helt annat och liksom gå ifrån hela den svenska biten. Men ju mer vi höll på med Roxette, ju mer insåg vi att ju mer vi är oss själva och vågar vara naturliga, ju bättre blev vi. Så att i början klädde vi ut oss i de mest konstiga läderfunderingar. Jag kommer ihåg sist vi har... Ja, men här faktiskt är mer normal. Ja. Men det här, vi är himla roligt då också, men man har ju... Tag att komma ner på jorden, tror jag. Det var också en markering, visuell markering, att det här var något helt annat än Per från Gyllene och Marie. Mm. Och att vi ville visa att det här är ett avstånd på ett helt nytt projekt. Mm. Så det tror jag på sig vi lyckades med. Men det började som ett hobbyprojekt och nu är det blodigt allvar. Ja. Mm. Nej. Jo, men ja, precis. Nej, men det är ju... Vi tar väl inte oss själva på så speciellt stort allvar, men det är klart att när det börjar hända saker och man börjar få massa jobb och vi ska åka och göra tv utomlands, ja. Så det är klart att man, oj, nu måste man göra bra ifrån sig. Här har vi jobbat i över ett år med den här plattan och det vill man ju visa upp och vara bra. Så att, Men ni är ändå ganska olika och jag undrar, vad är det som händer när ni jobbar ihop? Vad är det som... Är det mycket bråk? Framförallt tror jag det är en stor respekt. Vi har en jättestor respekt för varandra. Och sen att vi känner varandra så väl. Vi har känt varandra i 12 år nu. Ja. Det är en lång tid. Men som det där att vi är så olika präglar ju hela sättet att arbeta. Mm. Man anammar musik på helt olika sätt. Man tänker musik på helt olika sätt. Och det blir ett spännande resultat, tycker vi. Mm. Trots att han är en galning. Ego boy. Jag tycker mycket av det som, om man lyssnar på det nu som ni har gjort, det får mig faktiskt att tänka på ABBA om de hade existerat idag och gjort musik idag, så att säga. Det var en fin komplimang tycker jag. Nej, men finns det inte någonting där? Ja. Det är kanske, som hon säger, vad som hon sa i Expressen, att det kanske är den svenska rarheten, det tror jag ABBA också är lite grann, att det är kanske det som löser igenom. Kanske den svenska folkmusiken som ligger någonstans i den musik vi skriver. Vi har en speciell sorts, även om man kanske skriver folkmusik, så tror jag att vårt musikarv här i Sverige och Skandinavien hörs i allas svenskas musik. Mm. Nu tillhör ni den här totalt onödiga 50-talsgenerationen. Ni är båda 30 idag, va? 29. Men du är i alla fall 50-talist.
Och ni står emellan å ena sidan Siw Malmkvist och Lill-Babs och musikrörelsen. Å andra sidan Imperiet och Lili och Susie. Vad tycker ni att ni... Vem hör ni mest ihop med? Det är Hepstas tycker jag. Alltså. Jag känner mig till Hepstas. Jag vet inte, jag tänker inte så. Ja, det är... Jag tycker nog att jag hör mer ihop med Beatles och 60-talet än 70-talet faktiskt. Och nu vill ni ut. Varför? Är det ren och skär fåfänga att ni ska ut i världen och bli stora? Nej, men det är som Per sa innan oss, att det är en dröm vi har att, och vi vill gärna försöka och tänker jobba hårt för det. Va? Men sen får man ju se vad som händer. Går det inte så här grejer vi gröter inte blå för det. Då går jag in och gör en soloplatta så länge jag jobbar här hemma. Istället. Ja, men det är väl lite så här också att det görs ju så stor affär av det i pressen alltid att få ett svenskt band eller en svensk artist ska ut. Men om vi hade varit ett engelskt band. Så det är ju den mest naturliga sak i världen att försöka komma ut utanför England, eller hur? Just när det är en svensk resa, det är lite den där svenska mentaliteten att det kan sticka upp liksom. Kan ni inte tänka er att ta genvägen över EM-slagen? Ja, jag tycker passar inte det. Ja, det är inte varför alls, inte det? Nej, jag har aldrig varit speciellt förtjust i slagarfestivalen. Jag tycker att det är kul att titta på det i tv. Fem minuter. Så, men, ja, du skriver ju låtar till det. Men det är en annan sak, helt annan sak att skriva låtar än att vara med själv. Ja. Men det är en annan musikgenre också, tycker jag, än vad vi håller på med. Istället så tar ni hjälp av feta sponsorsplånböcker, har vi nu läst. Nej. Vad är de? Jo, men det har vi läst. Hur långt kan ni tänka er att gå som sponsorsobjekt? Jag tycker det handlar om sånt som man bedöma precis innan man ska ut på en turné, som vi ska nu till exempel. Som är oerhört kostsam. Mm. Jag skulle kunna tänka mig att bli sponsrad om vi behöver ett speciellt sorts ljus som vi kanske inte har råd med. Som vi vill ha, för vi tycker att det passar in i vår grej. Om då ett företag kan hjälpa oss att sponsra den biten, då tycker jag det är helt okej. Men det får ju absolut inte ha någonting med ens kreativitet att göra. Det är ju stenhållning. Och det är ju, där måste man ju sätta gräns och sätta ett stopp. Men för att idag, om man vill göra den typen av turné som vi ska göra i höst, så kostar det så otroligt mycket pengar. Mm. Så att då var man ju väldigt glad om folk gick in och hjälpte till att betala det. Men det är en grej som publiken i första hand vinner på. Mm. Jag menar, en bra sponsordel ger ju bara publiken en bättre show. Om det fungerar som det ska, som vi tycker det ska. Det handlar som sagt inte om att vi ska säga någonting på scenen om ett visst företag eller ett visst märke. Eller att vi ska... Det är mest att det här företaget då kan vara på en affisch eller någonting sånt. Mm. Att tillhöra den grejen på något sätt. Det är en väldigt vaga linje där man får ta. Men då måste man ju vara bestämd och sätta upp gränser. Nu är ni 30, du är 29. Och ni har era respektive men ni jobbar ihop. Längtar ni inte att söka er ordentligt och skaffa barn och så? Ibland. Ja, jag tycker det är oerhört svårt att svara på den frågan idag. Eftersom vi jobbar så hårt nu och nu är det detta som man koncentrerar sig mest på. Men herregud, det är klart man längtar efter barn. Ja. Men om 15, det där är ju svårt tycker jag, just att vara kvinna och hålla på med det här jobbet. Det är... För att det är oerhört frustrerande när man känner att innan 35 helst så ska du ha bestämt det ungefär. Ja. Jag önskar att man kunde vara... Och kille. 50-60 år. Vad gör ni om 15 år när ni har färgat håret 15 gånger till och så va? Sitter ju väl här med dig i soffan antagligen. Vi får väl se. Jag tycker ni ska sjunga nu. The Look. Ja. Vad är det för look? Jag tror det är nog den look. Ja, visst. Skål. Lycka till. Tack ska du ha. Varsågod. Tack. Scenen är. Walking like a man, hitting like a hammer, she's a juvenile scam. Never was a cooler, tasted like a raindrop. She's got the look. Heavenly bomb, cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, her loving is a wild dog. She's got the look. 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 What in the world can make her?
lover's disguise, banging on the head drum, shaking like a mad bull. She's got the look, swaying through the band, moving like a hammer. She's a miracle man. Loving is the ocean, kissing is the wet sand. She's got the look. She's got the look. Everything.